När datorsystem utvecklas har det visat sig vara avgörande för systemets användbarhet att de som ska använda systemet inkluderas i design- och utvecklingsprocessen. Ett sätt att inkludera användarna är genom co-design, även kallat participatory design. Den framtida användaren kan då prova och ge feedback på ett nytt system under tiden det byggs. När den första prototypen är klar har utvecklaren sparat resurser på att låta användaren bli delaktig i förarbetet. Wizard of Oz är namnet på en metod som kan användas för att utvärdera prototyper av system innan systemet är implementerat. Genom att kombinera Wizard of Oz-prototyper med en informell intervju kan designern ta reda på vad co-designern tycker om prototypens funktionalitet, interaktionsdesign och beroende på var i designprocessen man befinner sig, visuella design. Prototypverktyget OzLab som utvecklats vid Karlstads universitet och som kan användas för att skapa och köra prototyper ger co-designern möjlighet att direkt ge förslag på ändringar under tiden som designern arbetar med prototypen. Designern kan manuellt visa upp förändringarna som görs och hela tiden följa vad co-designern klickar på och skriver och så vidare. Co-designern får alltså se och prova sina egna förslag i realtid. Någonting som jag skulle vilja ha eftersom IVA är ju att jag kanske ska besöka någon anhörig eller något som, och det kan vara bråttom och lite kritiskt, så därför skulle jag nog kanske vilja ha någon översiktskarta. Ja, så om du hade fått någon sån där liten karta, hade det hjälpt tror du eller? Den här typen av co-design kan med fördel genomföras i den tänkta användningsmiljön. Co-designern får då möjlighet att använda kompletterande verktyg, information och material som hen normalt skulle ha gjort. Genom att utföra co-design-sessionen i användningsmiljön uppmärksammas också designen på vilken eventuell inverkan kringmiljön har på systemet och användningen. Om prototypen är tänkt att representera en smartphone-applikation som ska användas på språng behöver kommunikationen mellan designer och co-designer ske över telefon eller videokonferens. Samma upplägg kan användas när designern och co-designern till exempel på grund av geografiskt avstånd eller resurser inte kan befinna sig på samma plats.